Lektion 1. Projektledningsmöjligheter. Det finns ett brett utbud av branscher att arbeta i för projektledare. Det är sant. Projektledare behövs inom nästan alla områden. Exakt. Från konstruktion till IT, deras kompetens är avgörande. Ja, och det är spännande att se hur projektledning utvecklas över tid. Definitivt. Den anpassar sig till nya tekniker och metoder. Jag tror att det gör det till ett dynamiskt karriärval. Absolut. Det ger också möjligheter till tillväxt och avancemang. Ja, och nätverk kan spela en stor roll för att hitta lediga jobb. Helt klart. Att få kontakt med proffs kan leda till spännande projekt. Lektion 2. En familjehändelse. En son som heter Alexej är en så speciell del av familjen. Ja, denna händelse borde ha gjort hela familjen väldigt glad. Jag håller med. Fester som dessa samlar alla. Men ibland kan oväntade saker hända. Det är sant. Det kan förvandla ett glädjefyllt tillfälle till ett utmanande. Ja, det är viktigt att stötta varandra under dessa tider. Absolut. Familjeband kan hjälpa oss genom tuffa stunder. Jag tror att det är det som gör familjesammankomster så meningsfulla. Ja, de påminner oss om vad som verkligen betyder något i livet. Lektion 3. Prisjämförelse. Ja, det är ett bra sätt att spara pengar. Jämför ni priser också? Absolut. Jag kollar alltid olika butiker innan jag köper. Det är smart. Det hjälper till att säkerställa att du får det bästa erbjudandet. Ja, och ibland kan priserna på nätet skilja sig betydligt. Helt klart. Jag gillar att använda appar som hjälper mig att enkelt jämföra priser. De är verkligen till hjälp. De sparar tid och pengar. Exakt. Det är värt ansträngningen att shoppa runt. Dessutom är det tillfredsställande att hitta ett bra erbjudande. Ja, det gör shopping mycket roligare. Lektion 4. Sjukhusets läge. Chwal-Dice Hospital ligger på en vacker bit mark. Ja, med en dal på ena sidan och en golfbana på den andra. Det låter pittoreskt. Det måste vara en lugn plats för patienterna. Definitivt. En lugnande miljö kan hjälpa till att återhämta sig. Jag tycker att det är bra när sjukhus är designade med naturen i åtanke. Ja, det gör stor skillnad i den totala upplevelsen. Jag undrar om de har trädgårdar för patienter att njuta av. Det skulle vara härligt. Utomhus kan höja det mentala välbefinnandet. Jag hoppas att fler sjukhus antar liknande design i framtiden. Lektion 5. Fågelrop. En fågel ropar i fjärran, och när du lyssnar kommer ljudet närmare. Det är ett så vackert ögonblick. Naturen har ett sätt att fängsla oss. Ja, det är fantastiskt hur ljudet av vilda djur kan skapa en fridfull atmosfär.
Jag älskar hur du kopplar oss till miljön. Exakt. Det är som att naturen försöker kommunicera med oss. Ja, och varje fågel har sitt unika kall, vilket är fascinerande. Jag tycker om fågelskådning och att lära mig om olika arter. Jag också. Det är ett bra sätt att uppskatta vilda djur. Stunder som dessa får mig att känna tacksamhet för naturen. Lektion 6. Organiseringstips. Definitivt. Dessutom märker jag allt så att inget glöms bort. Det är en så smart strategi. Det hjälper verkligen med organisationen. Ja, och det sparar tid när du behöver hitta något snabbt. Jag håller med. En liten ansträngning med märkning räcker långt. Exakt. Det är som att ha ett personligt system som fungerar för dig. Använder du specifika etiketter för olika kategorier? Ja, jag har färgkodade etiketter för olika föremål och områden. Det låter effektivt. Det måste göra allt visuellt tilltalande också. Absolut. Det är tillfredsställande att se allt prydligt organiserat. Lektion 7. Presidentens tal. Och så, mina amerikaner, vi måste vara starka för det finns mycket att göra. Det är ett kraftfullt uttalande. Det betonar enhet och handling. Ja, det är viktigt att samla folk under utmanande tider. Absolut. Ledarskap handlar om att inspirera andra att agera. Jag tror att det är avgörande för ledare att förmedla hopp och beslutsamhet. Ja, och det är en påminnelse om att vi alla har en roll att spela. Exakt. Kollektiv ansträngning kan leda till meningsfull förändring. Jag tror att sådana här tal kan motivera människor att mötas. Ja, de kan tända en känsla av syfte och gemenskap. Lektion 8. Hitta stationen. Titta, där är skylten till stationen. Stor. Hur lång tid tar det att komma dit härifrån? Det borde vara cirka 10 minuter om vi går snabbt. Det är inte alls dåligt. Jag är exalterad över att hinna med tåget. Ja. Jag älskar tågresor. De ger en chans att koppla av. Absolut. Dessutom är det trevligt att se landskapet passera. Exakt. Föredrar du fönstersitsen? Definitivt. Jag tycker om att se världen gå förbi. Jag också. Det gör att resan känns mycket kortare. Lektion 9. Förbereda för utomhusbruk. Bär bara bekväma skor och ta med solkräm. Och en hatt kan också vara användbar. Ja, speciellt om det är soligt ute. Jag glömmer alltid solkräm. Jag måste ställa in en påminnelse. Det är så viktigt att skydda din hud när du är utomhus. Absolut. Jag lärde mig det på den hårda vägen en gång. Aj. Jag kan tänka mig. Blev du solbränd? Ja, det var inte alls kul. Nu är jag extra försiktig. Smart val.
Lite förberedelser räcker långt. Lektion 10. Forntida strider. De skulle tvingas slåss mot varandra med något vapen. Det låter intensivt. Vad var tron bakom? Folk trodde att gudarna skulle hjälpa dem i strid. Fascinerande. Det måste ha skapat en stark känsla av tapperhet. Ja, och det påverkade sannolikt resultatet av slagsmålen. Jag undrar hur detta påverkade deras vardag. Det skulle ha varit en stor del av deras kultur och identitet. Absolut. Sådana föreställningar formar hur samhällen fungerar. Jag tycker att det är fantastiskt hur historien är knuten till dessa berättelser. Lektion 11. Testa nya webbplatser. Jag tror att jag ska ge det ett försök nästa gång. Vilken hemsida rekommenderar du? För vad specifikt? Letar du efter reseerbjudanden eller något annat? Jag funderar faktiskt på reseerbjudanden. I så fall skulle jag föreslå att du kollar in Kayak eller Skyscanner. De är populära. Ger de bra jämförelser? Ja, de jämför priser från olika flygbolag och hotell. Det låter perfekt. Jag älskar att hitta de bästa erbjudandena. Exakt. Det gör det mycket roligare att planera resor. Jag kan inte vänta med att utforska några alternativ för min nästa semester. Lektion 12. Säkerhetsproblem. Jag heter John Smith och mitt kreditkortsnummer är 4x4x4x4x. Vänta, håll ut. Det är känslig information. Jag vet, jag bara skojade. Och tack och lov. Var alltid försiktig med att dela sådana detaljer. Absolut. Jag förstår vikten av att hålla det privat. Ja, det är viktigt att skydda din finansiella information. Jag dubbelkollar alltid innan jag delar något online. Det är en smart praxis. Det är bättre att vara säker än ledsen. Exakt. Låt oss hålla våra konversationer säkra och lättsamma. Lektion 13. Utforska nya spår. Ja, jag planerar att utforska en ny vandringsled i närheten. Det låter spännande. Hur är det med dig? Jag funderar på att gå med dig. Att vandra är så uppfriskande. Jag skulle älska det. Vet du hur lång leden är? Jag tror att det är cirka 5 mil, vilket är perfekt för en dagsutflykt. Stor. Vi borde packa lite snacks och vatten. Definitivt. Att hålla sig hydrerad är nyckeln när du vandrar. Och vi kan ta pauser för att njuta av landskapet längs vägen. Ja, det kommer bli ett fantastiskt äventyr. Lektion 14. Bilshoppning. Det är bra att veta. Hittade du några bilar inom din budget? Ja, jag såg några alternativ som såg lovande ut. Det är jättebra. Vilka funktioner letar du efter? Jag vill ha något bränslesnålt och pålitligt.
Det är smarta prioriteringar. Har du provkört någon än? Inte än, men jag planerar att göra det i helgen. Perfekt. Det är viktigt att få en känsla för bilen. Absolut. Jag vill se till att det är bekvämt för långa körningar. Jag är spännande att höra vilken du väljer. Lektion 15. Friluftsaktiviteter. Jag håller med. Jag ser verkligen fram emot att vara utomhus och träna. Det låter underbart. Vilka aktiviteter har du i åtanke? Jag vill vandra och kanske testa kajakpaddling. Det är bra val. Att vara i naturen är så uppfriskande. Ja, och det är ett trevligt sätt att hålla sig aktiv också. Absolut. Dessutom är det ett utmärkt tillfälle att utforska nya platser. Jag älskar att upptäcka gömda stigar och natursköna platser. Jag också. Låt oss planera ett helgäventyr snart. Definitivt. Jag kan inte vänta på våra utomhuseskapader. Lektion 16. Extra tid att koppla av. Inte jag heller. Det är alltid skönt att ha lite extra tid att koppla av. Ja, stillestånd är så viktigt för laddning. Jag håller med. Vad brukar du göra för att varva ner? Jag älskar att läsa eller titta på en bra film. Det är bra sätt att fly en stund. Ja, det hjälper mig att koppla av från daglig stress. Jag gillar att gå promenader i parken. Det lugnar mitt sinne. Det är en härlig idé. Naturen har en så lugnande effekt. Det gör det verkligen. Låt oss se till att schemalägga lite tid för avkoppling. Lektion 17. Diskussion om ren energi. Kraft, det är rent, rikligt och hållbart. Jag håller helt med. Solenergi är en så stor resurs. Ja, det är häpnadsväckande hur tekniken har utvecklats inom detta område. Absolut. Fler hem använder solpaneler nu för tiden. Och det är ett bra sätt att minska elräkningarna också. Definitivt. Dessutom hjälper det miljön genom att sänka koldioxidavtryck. Jag tror att mer medvetenhet om förnybar energi är nödvändig. Ja, och regeringar bör uppmuntra användningen genom incitament. Jag är spänd på att se hur solenergin kommer att utvecklas i framtiden. Lektion 18. Kontraktsdiskussioner. Jag höll med. Det kan vi lägga till i kontraktet. Stor. Finns det några andra termer att diskutera? Ja, jag tycker att vi ska förtydliga betalningsplanen också. Absolut. Det är viktigt att båda sidor förstår tidslinjen. Exakt. Tydlig kommunikation hjälper till att undvika missförstånd senare. Ska vi också inkludera en klausul om projektmilstolpar? Det är en bra idé. Det håller alla ansvariga. Ja, och det låter oss följa framstegen effektivt. Låt oss se till att vi täcker alla aspekter innan vi undertecknar. Lektion 19. Vandringsutrustning.
Okej, låt oss göra det. Behöver vi någon speciell utrustning för vandring? Ja, definitivt. Bekväma skor är ett måste. Bra poäng. Jag vill inte sluta med ömma fötter. Exakt. Vi bör också överväga att ta med en ryggsäck. Rätt. Vi behöver det för vatten och snacks. Och glöm inte solkräm. Det kan bli riktigt soligt där ute. Bra idé. En hatt skulle också hjälpa till att skydda oss från solen. Ja, det är viktigt att vara säker i solen. Jag ser fram emot vårt vandringsäventyr. Lektion 20. Historisk kontext. Järnvägsföretag tyckte att det var för dyrt att anlita kanadensiska eller amerikanska män för att bygga järnvägarna. Det är intressant. Den visar hur ekonomiska faktorer påverkar arbetsmarknadsbeslut. Ja, jag tror att de vände sig till andra arbetskraftkällor för att spara kostnader. Definitivt. Det måste ha haft en betydande inverkan på arbetskraften. Det gjorde det. Många invandrare fyllde de rollerna under den tiden. Det är fascinerande hur historien formar arbetsmarknaden. Ja, och det speglar ofta bredare samhällsförändringar. Jag håller med. Att förstå detta sammanhang hjälper oss att lära av det förflutna. Absolut. Det är viktigt att känna igen dessa mönster i historien. Lektion 21. Tryggande känslor. Det känns betryggande att veta att vi har en solid plan på plats. Definitivt. Att planera framåt gör allt mindre stressigt. Ja, vi ska alltid veta vad vi kan förvänta oss under projekt. Håller med. Det hjälper oss att hålla oss organiserade och fokuserade. Dessutom ökar det vårt självförtroende när vi går framåt. Exakt. Att veta att vi har en plan kan lindra ångest. Jag tycker att vi bör se över vår tidslinje regelbundet. Det är en bra idé. Det håller alla på samma sida. Ja, och det låter oss justera om något förändras. Lektion 22. Semesterspänning. Melissa öppnar en present och spänningen fyller rummet. Åh, det låter härligt. Vad fanns i nuet? Det var ett vackert halsband och hon älskade det. Det är så sött. Jag kan föreställa mig hennes reaktion. Ja, det gjorde hela familjen glad. Efter det går de och lägger sig och drömmer om fler överraskningar. Exakt. Förväntan på nästa dag är alltid speciell. Ja. Ben och Melissa vaknar tidigt, ivriga att se vad mer som väntar. Jag älskar den känslan. Det är som magi under semestern. Lektion 23. Omfamna kreativitet. Det är viktigt att också ta till sig vår egen kreativitet. Absolut. Att uttrycka oss är avgörande för personlig utveckling. Ja, det låter oss utforska vilka vi verkligen är. Exakt. Att vara kreativ kan också vara terapeutiskt. Jag håller med.
Det hjälper oss att bearbeta våra känslor och upplevelser. Dessutom kan dela vår kreativitet inspirera andra. Ja, det bygger kontakter och för människor samman. Jag älskar hur konst och kreativitet kan lyfta samhällen. Det är sant. Låt oss alltid uppmuntra varandra att uttrycka oss. Lektion 24. Baklösningar. Men jag är säker på att vi klarar oss med kaveln. Inga bekymmer. Vi får det att fungera den här gången. Exakt. Ibland leder improvisation till bästa resultat. Ja, och det gör ofta processen roligare. Jag ser fram emot att baka tillsammans. Jag också. Vad planerar vi att göra? Jag tänkte att vi kunde testa några kakor. Det låter läckert. Jag kan inte vänta med att smaka dem. Låt oss samla våra ingredienser och börja. Lektion 25. Landskapet. Det finns inga träd runt Peggys kov. De dominerande dragen är enorma runda granitklippor. Det låter unikt. Landskapet måste vara fantastiskt. Ja, många av stenarna är lika stora som små bilar. Jag kan bara föreställa mig hur imponerande det ser ut personligen. Det är en vacker kontrast mot havets vågor. Jag skulle gärna besöka och se det själv. Du borde. Landskapet är perfekt för fotografering. Jag kommer definitivt att ta med min kamera när jag går. Det är en fantastisk plats för att fånga naturens skönhet. Lektion 26. Resedrömmar. Jag har hört att det är ett vackert land. Det låter fantastiskt. Vad vet du om det? Jag har läst om dess fantastiska landskap och rika kultur. Ja, historien och traditionerna är fascinerande. Jag skulle älska att prova det lokala köket när jag besöker. Absolut. Mat är en så viktig del av alla kulturer. Jag tror att det skulle vara ett bra sätt att utforska marknaderna. Ja, och att träffa lokalbefolkningen kan vara så berikande. Jag kan inte vänta med att börja planera min resa. Lektion 27. Perfekt väder. Vädret var perfekt. Det var sol för det mesta. Det är underbart. Det gör utomhusaktiviteter så mycket roligare. Exakt. En mild bris bidrog till den härliga atmosfären. Jag älskar sådana dagar. De är perfekta för picknick eller vandring. Ja. Vi borde absolut ta vara på det här vackra vädret. Absolut. Det är en bra ursäkt att spendera tid utomhus. Jag håller med. Frisk luft och solsken gör underverk för vårt humör. Ja, låt oss planera för nästa soliga dag. Jag ser redan fram emot det. Lektion 28. Affärsmodeller. Det är intressant hur vissa affärsmodeller existerade så att konkurrensen minskade. Ja, det är sant. Det gör att företag kan frodas utan konstant press.
Exakt. Denna strategi kan leda till mer stabilitet på marknaden. Jag undrar om detta tillvägagångssätt fortfarande är effektivt idag. Det är det. Många företag använder fortfarande liknande modeller för att behålla sin fördel. Det är vettigt. Allt handlar om att hitta en balans mellan konkurrens och samarbete. Absolut. I vissa fall kan partnerskap leda till ömsesidiga fördelar. Ja, att dela resurser kan hjälpa båda parter att växa. Jag tycker att det är fascinerande att se hur dessa modeller utvecklas över tiden. Lektion 29. Bokhandelsfynd. Jag hittar ofta ett bra utbud av bokhandlar runt om i stan. Det är jättebra. Har du någon favorit? Ja, det finns en mysig liten butik som specialiserar sig på sällsynta böcker. Det låter härligt. Jag tycker om att bläddra igenom unika samlingar. Jag också. Det är som att upptäcka gömda skatter. Ibland letar jag också efter böcker på nätet. Online-shopping kan vara bekvämt, särskilt för titlar som är svåra att hitta. Absolut. Men det är något speciellt med att besöka en fysisk butik. Ja, atmosfären och doften av böcker är oersättliga. Lektion 30. Dricksetikett. Vad sägs om dricks? Ska jag tipsa föraren? Dricks är inte obligatoriskt, men det är alltid uppskattat. Det är vettigt. Lite extra kan räcka långt. Exakt. Det visar uppskattning för bra service. Hur mycket dricker du vanligtvis för en åktur? I allmänhet dricker jag runt 15-20%, beroende på tjänsten. Det är ett bra utbud. Jag ska ha det i åtanke. Ja, och om de går utöver det kanske jag tipsar lite mer. Det är en fin gest. Det uppmuntrar till god service. Lektion 31. Närvaro vid evenemang. Jag trivs också bra. Har du varit på sådana här event tidigare? Ja, jag har varit på några liknande evenemang, och de är alltid roliga. Det är jättebra. Vad gillade du mest med dem? Jag älskar att träffa nya människor och lära mig från olika perspektiv. Ja, nätverkande kan vara riktigt värdefullt. Exakt. Dessutom är energin i dessa händelser smittsam. Jag håller helt med. Det är inspirerande att se så många passionerade individer. Ja. Jag är glad att få kontakt med fler människor idag. Låt oss göra det bästa av det och njuta av varje ögonblick. Lektion 32. Viktiga stranddagar. Låt oss få lite ost, yoghurt och tomater till vår strandpicknick. Perfekt. Och vi kan inte glömma toalettpapper, eller hur? Ja, det är viktigt. Det är bättre att vara förberedd. Absolut. Jag gör alltid en lista innan jag går och handlar. Det är en bra idé. Det hjälper till att säkerställa att vi inte glömmer någonting. Ja, och det gör shoppingen mer effektiv.
Finns det några andra saker vi bör tänka på? Kanske lite snacks och drinkar för dagen. Bra förslag. Återfuktning är nyckeln på stranden. Lektion 33. Fototekniker. Att ta skarpa och stadiga bilder är avgörande för fantastisk fotografering. Absolut. Vilka tekniker använder du för att uppnå det? Jag använder alltid stativ när det är möjligt. Det gör en enorm skillnad. Det är en smart idé. En stadig bas är avgörande för tydliga bilder. Ja, och att justera slutartiden hjälper till att minska rörelse och skärpa. Jag har hört det. Det är fascinerande hur inställningar kan påverka den slutliga bilden. Exakt. Olika situationer kräver olika anpassningar. Hur är det med belysningen? Spelar det någon roll också? Definitivt. Bra ljus kan förvandla ett foto helt. Lektion 34. Inköpslista. Låt oss ta lite ost, yoghurt och tomater till picknicken. Låter bra. Vi kan göra en god sallad med dem. Ja. Och vi kanske ska ta lite bröd till mackor också. Det är en bra idé. Vad mer behöver vi? Jag tror att några snacks skulle vara perfekta för stranden. Definitivt. Chips eller frukt skulle vara trevligt. Och vi kan inte glömma att dryckerna förblir hydrerade. Ja, låt oss se till att vi har mycket vatten. Jag ser fram emot vår stranddag. Lektion 35. Kontraktsförhandling. Jag ser till resten. Jag är verkligen ledsen för det. Inga bekymmer. Jag förstår att det kan vara lite överväldigande. Jag uppskattar ditt tålamod. Kan vi lägga till det i kontraktet? Absolut. Det är viktigt att se till att allt är klart. Finns det några andra termer att diskutera? Ja, jag tycker att vi också ska se över tidsfristerna. Bra idé. Tidslinjer är avgörande för att hålla allt på rätt spår. Definitivt. Jag vill se till att vi båda är på samma sida. Exakt. Öppen kommunikation hjälper oss att undvika problem senare.